Europa och Sverige har halkat efter när det gäller tillväxt och konkurrenskraft. Långsiktigt betyder det att vi blir relativt sett fattigare. Vi ska med hjälp av Europaparlamentariker Jörgen Warborn utforska vad som har gått snett med konkurrenskraften och vad som måste göras för att vända situationen. Sverige är väldigt beroende av export och import av både varor och tjänster. Ungefär hälften av vårt välstånd kommer från den internationella handeln. Samtidigt har länder som Kina, Brasilien, Indien och USA vuxit om oss i form av marknadsandelar och tillväxt. Det här riskerar att slå mot vanliga människors jobbtrygghet och ekonomiska försörjning. Dessutom så hotar ett handelskrig runt hörnet som ytterligare skulle försvåra värdekedjorna för företagen. Det är mörka moln på handelshimlen samtidigt som Sverige är väldigt beroende av den globala handeln, både när det gäller import och export. Jörgen Warborn, Europaparlamentariker. Vad ska vi göra åt situationen? Vi behöver göra flera saker samtidigt egentligen. För det första så måste vi reformera och modernisera världshandelsorganisationen. Det är där vi sätter upp de gemensamma spelreglerna för hela världens handel så att vi säkerställer att den är just regelbaserad, så att den är öppen och så fri som möjligt och att den är rättvis. Men här är det några andra länder som håller emot egentligen och här måste EU visa ledarskap och handlingskraft för att säkerställa att vi just får en moderniserad världshandelsorganisation. För det andra så behöver vi fler frihandelsavtal. För frihandelsavtalen de underlättar för handeln, de gör det enklare för företagen att exportera i världen och de ger naturligtvis konsumenterna billigare priser och ett större urval, en ökad valfrihet helt enkelt. Här är det ofta vänstersidan i Europaparlamentet som håller tillbaka eller är direkt fientligt inställda till fler frihandelsavtal. För det tredje så måste vi säkerställa att de frihandelsavtalen vi förhandlar fram, att de är så helt enkelt värna de svenska intressena på bästa möjliga sätt. Idag har vi börjat överlasta de här frihandelsavtalen med all möjliga olika politikområden. Viktiga områden i sig, men man måste inse att handeln kan inte lösa alla problem. Utan jag vill se mer skräddarsydda frihandelsavtal som värnar de svenska intressena. EU skapar många fördelar för Sverige, men är naturligtvis inte perfekt. Fokus framåt. Det måste vara att underlätta för småföretagen, hjältarna i samhället som skapar jobben. Det gör vi genom mer handel och mindre regelkrångel. På så sätt så får vi mer konkurrenskraft, fler jobb, mer tillväxt och välstånd åt alla.